För lopp 1, Agria djurförsäkringslopp, E3 bonus, ett treåringslopp med spår trappa 5. Deltagande ekipage bakom startbilens vingar för medeldistans 2140 meter. Nu startar vi lopp 1. Och de är 5 till antalet och de kommer runt hörnet och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Number 21 snabbast långt ut. Så även nummer 3 August Sonett. Nummer 5 Number 21 tar hand om täten där bakom 3 August Sonett. Som tredje nummer 1 Via Vici. Bakom där 2 Lando Meras. Avslutar gör Queen Simoni. Långt och behagligt där framme. De är uppradade med Number 21. Döpt efter hockeyprofilen Peter Forsbergs nummer på ryggen är på väg upp till 500 meter. Number 21 kommer dit och verkar halvarvet på 1.17,9. Följer där bakom gör August Sonett som tredje Via Vici. Längre ner på innerspår Lando Meras. Avslutar gör varmblodsmaffians Queen Simoni. Oförändrat 1300 meter hem. Number 21, meriterad från fjolåret, 7 starter innanför västen, är på väg upp till passering 1000 meter. Har där bakom sig August Sonett. Vi öppnar 1000 meter där på 1.17,6 och galopperar ett Via Vici. Vi har där som fjärde med nummer 2 Lando Meras. Där finns även 4 Queen Simoni. Då har vi börjat slutvarvet med number 21 ut i andra spår, Lando Meras. August Sonett kvar i rygg på ledaren där som fjärde Queen Simoni. Ut på långsidan, strax passering 1500 meter, tempot ökat ser ut som. Vi har där framme number 21, 17,5 skriver vi 1500 meter på. Upp på utsidan, Lando Meras i ryggen, August Sonett. Där bakom Queen Simoni, lucka till Via Vici. Vi går in i slutsvängen med number 21 främst. På utsidan, Lando Meras tassar med där bakom August Sonett. Queen Simoni är som fjärde. Fortfarande lucka till Via Vici, men nu har de in för upplopp number 21. Lando Meras försöker få tag i number 21. August Sonett fastlås i rygg på ledaren. Number 21, Lando Meras kopplar ett litet grepp nu med kort bit till mål. August Sonett har fått fritt. Vi har här in mot mål med nummer 2. Lando Meras vinner före 3 och 5. Segertid 1.16,2. Sista halvarvet 13,7. Ja, vilket härligt upplopp vi fick se i allra första loppet, Agria djurförsäkrings E3 bonuslopp då. Och andra raka till 2 Lando Meras, tränare och körsven Daniel Weisson. Grattis! Tack så mycket! Ja, vad tycker du om kvällens insats? Nej, men jättebra, han fick gå lite i ryggar där och jag ville inte, när det var första gången bakom bilen, stressa något från början, utan han fick öppna som han själv ville och sen blev det en snabb avslutning sista 7 då. Hade du någon klocka? Ja, hade väl någon 13 och 7 sista varvet eller någonting. Så det är bra i andra loppet. Vi är fortfarande lite vinter och sådär. Ja, och tänker du starta på hela vintern eller planerar du liksom någon då och då eller? Ja, vi får se lite grann nu här framöver. De här 3 hästarna som tävlar i det här loppet, de har ju legat ganska mycket i framkant och även inte varit sådär överdrivet förvuxna hästar. Så att de har fått komma igång nu. Så tanken är att de ska tävla på lite tuffare liksom på denna sidan av året. Om vi tittar på kvällen i övrigt då, hur känner du inför den? Ja, många fina hästar som startar, så klart jag hoppas vi kan vinna något lopp till. Vilken har du störst tro till? Ja, det får väl vara Adora Liss i så fall, som jag tycker har varit väldigt fin här, som jag hoppas mest på. Eller de som, från vårt stall, som tävlar med högst vinstchans i alla fall, av de som är kvar. Grattis! Tack så mycket!